43の13. Et stort antall studenter, lika många killar som tjejer, genomförde ett test. När man analyserade resultatet för tjejerna jämfört med killarna fann man att resultaten var normalfördelade i båda grupperna med samma medelvärde. Så har vi 30 där. Båda har 30, så skriver jag 2 gånger 30. Standardavvikelser var olika i de båda grupperna. Killarna har K, skriver jag. Och tjejerna T, skriver jag där. Killarna hade standardavvikelse 10 poäng. Så har vi 40 där, 50. 20 där, 10. Okej. Tjejerna har 35. 40. Så har vi 25. 20. Då är vi redo kanske att svara på de frågorna. Hur många procent av tjejerna hade mindre än 20 poäng? Så tjejerna bara, tjejerna pratar vi om här med mindre än 20 poäng. Det är 2,3. Så A, 2,3%. Hur många procent av killarna hade mindre än 20 poäng? Så vi pratar om den här hacket. Hela den här, alltså den här, 13,6 och 2,3. Så har vi har räknat det många gånger, men jag räknar igen. 13,6% adderar med 2,3%. Och det är 15,9 eller 16%. C. Vi väljer slumpvis en student bland dem med ett resultat mindre än 40 poäng. Är det lika stor sannolikhet att vi väljer en kille som en tjej? Mindre än 40 poäng? Nej, det är inte. Därför att sannolikheten att vi kan välja 40 poäng för tjej är mindre. Är det 100% för kille då? Sannolikheten är 100% minus den här då, 40, mindre. Så om vi tar bort den här 15,9. Alltså 13,6 och 2,3. Så får vi 100 minus 16, 84,1. Eller bara 84%. Det är chansen att vi får någon med mindre än 40. För tjejerna är det tvärtom. Då har vi 100% minus 2,3 bara. Alltså det är bara den här som vi ska ta bort. Den svansen. Den där 2,3%. Så har vi 97,7%. Vi väljer slumpvis en student bland dem med ett resultat mindre än 40%. Är det lika stor sannolikhet att vi väljer en kille som en tjej? Det är i det resultatet som vi räknade är att 98 ungefär sannolikhet att vi får välja en tjej och 84% kille då. Så det är större. De är inte lika stor sannolikhet.